Vi ska titta på någonting som kallas binomialfördelning och det är egentligen vanlig sannolikhetslära. Men vi har lite förenkling jämfört med träddiagram som vi har gjort innan. Och det finns en liten formel och det är att lyckas exakt r stycken gånger av n stycken möjliga. Så har vi en fin formel här. Och vad ska vi med den där till? Den är mest förvirrande egentligen, men den fungerar. Säg att jag ska kasta tärning. Och då kastar jag 10 tärningar. Det spelar ingen roll om jag bara har en tärning och kastar den 10 gånger efter varandra eller om jag har 10 stycken ska jag kasta samtidigt. Men de här 10 tärningarna i alla fall. Från dem så vill jag ha 3 stycken femmor. Jag vill alltså när jag kastar 10 tärningar få exakt 3 stycken femmor. Och då är ju frågan, hur stor är chansen för det då? Jo, om jag använder mig av formeln här, då ska ni få se vad det smidiga med den är. Först, jag har 10 tärningar. Och jag vill ha 3 stycken femmor. P, det är sannolikheten att lyckas. Sannolikheten att lyckas att få en femma, det är en sjättedel. Det finns 1 av 6 sidor på tärningen som är en femma. Jag vill ha 3 stycken sådana. Jag vill även ha resten. Sådär. Det här är 1 minus P. Det betyder ju de som inte lyckas, de misslyckas. Så om det var 1 sjättedels chans att lyckas, då är det 5 sjättedels chans att misslyckas. Och jag vill ha 3 stycken som lyckas och 7 stycken som misslyckas. Och de här 3 och 7, de ska tillsammans bli 10. Och det här n minus r, visst jag kan räkna ut 10 minus 3 för att få dit 7an. Men vi kan tänka så här. Jag vill ha 3 stycken som lyckas, 7 stycken som misslyckas. Och hur många olika sätt kan jag göra det på? Jo, jag skulle kunna ha första som lyckas och så kanske jag lyckas med fjärde och så kanske jag lyckas med sista kastet och så vidare. Men istället för att behöva rita upp ett träd så kan jag ju titta på, jag har 10 stycken och jag ska välja ut 3 av dem som ska lyckas. Det går lika bra givetvis att välja ut 7 som ska misslyckas om man nu tycker det är roligt. Men nu har de satt formeln så här och då ska vi välja ut 3 som ska lyckas av de 10. Så det här är vad vår lilla kombinatorik säger. Vad det blir för siffror här, det kanske inte är det mest intressanta i och för sig. Utan detta är ju en sannolikhet att lyckas så att säga. Så vi kan räkna ut den här då. 10 över 3 det är 120. En sjättedel. Ska vi ta det på ett ungefär bara. En sjättedel upphöjt till 3. Det är ungefär 0,0046. Jag använder exakta siffror när jag räknar givetvis. Annars kommer det bli något fel i slutet. Och den andra 5 sjättedelar upphöjt till 7 det är 0,279 ungefär. Vi kan ha en siffra till, en etta då. Så det här, när vi slår ihop allting. Ska vi se vad jag får det här. Så får jag det till 0,155. Alltså 15,5% chans har jag att lyckas att slå exakt 3 stycken femmor om jag kastar 10 tärningar. Ja, hur skulle jag då göra om jag vill ha högst 3 stycken femmor? Ja, då skulle jag vara tvungen att räkna ut 2 stycken femmor, 1 styck femma, inte en femma alls och 3 stycken femmor. Och så behöver jag lägga ihop dem. Så det finns tyvärr inget smidigt sätt om jag vill räkna allihopa. Alltså mindre än eller mer än. Däremot så kan det finnas en genväg. Om jag vill ha minst 3 stycken femmor, då kan jag ju välja. Jag skulle kunna få 0 stycken, 1 stycken, 2 och så vidare.
ner till 10 stycken. Och om jag vill ha minst 3 stycken femmor, då ser ni att det är ganska många beräkningar att utföra här. Och då är det lättare att titta på komplementet. Så då tittar vi istället på 0 femmor, 1 femma och 2 femmor. Och så räknar vi ut vad det blir tillsammans. Och så tar vi 1 minus det. För då har vi fått resten. Det är vårt komplement. Så det kan finnas lite genvägar ibland. Istället för att behöva slippa räkna upp alla de här